Gamla Europa, du har allvarligt försökt att trygga freden, men frågan är, har du lyckats? Vi här uppe i Norden har länge fått sitta i orubbat bo. Vi har fått vara utanför så mycket och vi har hunnit glömma så mycket. Allt medan orosmoln hopar sig över vår världsdel. Priset för att behålla Sverige neutralt skulle bli högt. För att möta upp den snabba teknologiska utvecklingen i vår omvärld efter andra världskriget måste vi aktivt skaffa oss erfarenheter och kunskaper på egen hand. Strax norr om Stockholm ligger Sandkullen och Kvarnberget. Här bedrev Försvarets forskningsanstalt avdelning 3 tidig forskning kring smyg- och mikrovågsteknik. I det här avsnittet kommer vi oss ut på en spännande utforskning för att se vad som finns kvar idag. Och självklart har vi återigen dykt ner i arkiven för att ta fram fakta. FOA, Försvarets forskningsanstalt, bildades 1945 och verksamheten bedrevs då på olika platser runt om i Stockholm. Och strax norr om huvudstaden ligger Sandkullen och Kvarnberget. Här bedrev avdelning 3 forskning inom smyg- och mikrovågsteknik. Vid Ullnasjön finns resterna av två anläggningar som drevs av Försvarets forskningsanstalt. Dessa är så kallade försöksstationer med olika tekniska inriktningar. Båda anläggningarna var beroende av att ha en fri horisont där radiovågor inte stördes, vilket var en avgörande geografisk förutsättning. Detta kunde både Sandkullen och Kvarnberget erbjuda. Kvarnbergets placering uppe på höjden ger en känsla av en avlyssningsstation från kalla kriget. Visserligen användes Kvarnberget under en stor del under kalla kriget eran, men nu tar vi det från början. Under slutet av 1940-talet började man allt mer observera mycket långa räckvidder vid mikrovågsutbredningen. Det var långa räckvidder man inte riktigt kunde förklara med den nuvarande kunskapen. Tillgången på elektronik ökade efter andra världskriget och satte fart på radioutvecklingen inom troposfärspridningen. Teoretiska studier och experimentella undersökningar startade i begränsad omfattning vid FOA under tidigt 50-tal. Men det var först 1956 som kontinuerliga mätningar inleddes. Här uppe på Kvarnberget i Vallentuna kommun pågick forskning om radiovågors beteende i troposfären. Stora parabolantenner var riktade mot mottagningsstationer som låg cirka 30 mil norrut. Idag är denna plats fortfarande aktiv, men med ett helt annat syfte. Mer om det lite senare. En grusväg slingras upp mot höjden. Terrängen runt Kvarnberget är dramatiskt otillgänglig på sina ställen. Man skulle nästan kunna tro att de skarpa, nästan lodrätta bergssidorna är utsprängda för verksamheten. Men det här är rester av ett stenbrott som låg här innan FOA flyttade hit. Och redan 1986 var jag här för första gången, men det enda jag minns då det var den gigantiska parabolantennen och varningsskyltarna för mikrovågsstrålning. Det fanns även militärbaracker vid infarten. Troposfären ligger cirka en mil upp och den vattenånga som bildas här uppe blir som en reflekterande spegel av radiosignalerna, vilket kan möjliggöra att radiovågorna når avsevärt längre än vad som är teoretiskt möjligt. Här fick man djupare kunskap om radiovågors utbredning under olika fysikaliska förutsättningar. Utrustningen vid sändarstationen på Kvarnberget i Vallentuna bestod av en 1000 och en 3000 MHz-sändare och med en 10 respektive 3 meters parabolantenn. Mottagningsstationerna låg i Mora och i Särna, 30 respektive 40 mil från Kvarnberget. Jag har inte lyckats identifiera var de här var lokaliserade ännu, men här ser vi en bild från mottagningsstationen uppe i Mora. Forskning bedrevs också hur man kunde dra nytta av meteorernas jonationsspår som en reflekterande yta för radiosignalerna.
Detta skulle innebära längre länkhopp med färre relästationer. Tekniken heter Meteor Burst Communication och idag används tekniken för att skicka radiosignaler från avlägsna väderstationer i USA, så kallade snowtell-stationer, där man mäter snödjup och väderdata och sänder vidare informationen till vädertjänsten. Att försöksstation Kvarnberget ligger där den gör har säkert flera anledningar, men en av dessa var att krigsmakten redan gjorde anspråk på området då Roslagens flygflottilj F2 i Hägernäs hade under sina sista år en övningsplats för radarstation PJ-21 uppe på Kvarnbergets topp. Om du vill veta mer om radarsystem PJ-21 så finns en film tillgänglig på kanalen. Länk finns här uppe till höger och i beskrivningen av avsnittet. 1978 flyttade FOA till Linköping och så även försöksstation Kvarnbergets verksamhet och blev lagd i malpåse fram till 1982 då Kvarnbergets speciella och utmärkta läge flockade radioamatörer i Stockholm, vilket resulterade i att radioklubbar fick möjlighet att hyra anläggningen av FOA. Och endast 2,5 kilometer sydöst från Kvarnberget ligger ytterligare en försöksstation. Här uppe ligger Sandkullen. Sandkullen byggdes runt 1960 och var tillika Kvarnberget en del av FOA 3:s verksamhet, det vill säga avdelningen för radar och elektronik. Här la man grunden om vår kunskap inom smyg- och stealth-teknik. Här tog man fram beräkningsmodeller och mätteknik för bestämning av egenskaper av radarmål. Med stealth-teknik strävar man ju efter att minska radarmålsytan för att göra det svårare för att radarn att upptäcka målet genom att fördröja identifiering och i bästa fall förhindra upptäckt. En stealth-anpassad farkost blir dock aldrig helt osynlig för radarn, men avståndet för upptäckt kan kraftigt minskas med vinklar och olika absorberande material. Anläggningen på Sandkullen kompletteras med en större byggnad på 70-talet, den så kallade mäthallen. Idag är byggnaden nästan helt raserad och det inspelade material vi ser nu är från 2020. För att få en bild av radarsignaturerna genomfördes mätningar av radarmålen på nedskalade modeller av stridsvagnar och flygplan här i mäthallen. Radarmålsmodellerna inkluderade flygplan från både Sverige och Ryssland samt robotar, ubåtssnorklar, fartyg och liknande objekt. Byggnaden inklusive de bärande balkarna är helt utförda i trä. Taket och sidorna av mäthallen är helt täckta av eternitskivor i sinusprofil. Allt detta för att kunna utföra testerna utan byggnadens påverkan. Man mätte även radarmålen utomhus på en roterande pelare av skumplast. Genom att kunna göra detta möjliggjordes att mätningar kunde göras mot en fri himmelsbakgrund för att undvika störningar från omgivningen. Den här metoden var mycket beroende av väderförhållandena. Modellerna placerades antingen på en roterande platta eller hängdes ner från traversen i taket och exponerades för en radarsignal från olika vinklar. Här pågick även forskning av antennteknik och farkostbaserade kommunikationsantenner. Jag misstänker att det fanns en koppling med företaget Algon Antennteknik som flyttade till Åkersberga 1951 och som ligger endast en mil från båda försöksstationerna. Algon Antennteknik designade och producerade antenner för olika frekvensband och en av deras större kunder under 60-talet var såklart krigsmakten. Algon levererade bland annat antenner till marinens torpedfartyg av Spisa-klassen.
1974 hade verksamheten blivit för stor för de befintliga lokalerna. Året därpå fattades ett regeringsbeslut att planera nya försöksstationer för FOA 3. Dessa skulle omlokaliseras till Linköping och ersätta de befintliga anläggningarna vid Kvarnberget i Vallentuna kommun och Sandkullen i Österåkers kommun. 1977 påbörjades institutionen för mikrovågsteknik på KTH, de första svenska undersökningarna om solcellernas egenskaper. Fältförsök pågick på flera ställen runt om i Stockholm och försöksstation Sandkullen fick då ett nytt liv då platsen användes för att testa solcellsmoduler av olika typer och fabrikat. Och idag finns solpanelerna som testades bevarade i Tekniska museets samling i Stockholm. Som man kan läsa av den kvarglömda dokumentationen så hölls även kurser inom mättekniken och strålskydd och biologiska effekter av radiofrekvensstrålning. In the dark, late at night, radar sweeps the skies, a reflection. Forskningen vid Sandkullen och Kvarnberget resulterade i betydande framsteg inom materialvetenskap och radioteknik. Och för att bemöta framtidens utmaningar och hot är det fortfarande viktigt att Sverige fortsätter bedriva sin egen försvarsforskning. Som alltid, tack för att du kollade. Whispers echoing, bouncing in my brain, steady rhythm hypnotic, driving me insane. Is this the future we've created? A world full of surveillance, no escape from the